Lite om kraftcyklet här med Nick. Ångmaskiner drev ju utvecklingen under den industriella revolutionen. Och idag kanske man inte tycker det är så jättekul att titta på sånt här, men det är väldigt lärorikt om man till exempel läser om novelty-lokomotivet som uppfanns av Johan Eriksson från Värmland och tävlade med det här i England när engelsmännen ville modernisera det som då började vara en järnväg. En modern bilmotor, som kanske är motsvarigheten till novelty idag, är komplicerad. Men ursprungstankarna kommer från det vi pratar om här. Till exempel dieselcykeln, Rudolf Diesel, skrev att det ursprungligen är en kanoprocess. Så han är ute efter att göra en kanoprocess i en ersättning till ångmaskinen. Det är en modern bilmotor, på svenska en fyrtaktsmotor. Och vi ser att det är fyra steg. Om man tittar här, steg 1, ut, 2, in och så pang, 3, ut, 4. Det här kräver många olika detaljer för att få det att fungera. Vi ska göra en väldigt stor förenkling här. Vi antar att det är luft här inne i cylindern. Och så trycker en kolv här ihop luften. Om det går fort så antar vi att det är adiabatiskt. Vi antar att det är reversibelt, som inte kanske är exakt sant. Men är det adiabatiskt och reversibelt så är det isentropt. Entropin är konstant i den här processen. Temperaturen kommer inte vara konstant. Ingenting annat som vi kommer på så där direkt kommer vara konstant. Men entropin kommer vara konstant. Och det definierar den här processen steg 1 till 2. Så det är ganska enkelt att förstå att den här processen sker vid konstant volym. Vi tillför värme. Och det här är ju när det blir en gnista. Så i själva verket så är det en gnista som är, så att säga, är öppet in här. Men vi betraktar att det är ett slutet system och vi bara tillför värme, så det är en förenkling. Det är alltså steg 2-3, konstant volym och värmetillförsel. Sen har vi isentrop expansion. Då får den här ut isentropt. Vi antar att det är inget värmeutväxling med omgivningen. Och till slut så, för att cykeln ska kunna slutas, så vid konstant stor volym här så för vi bort värmen. Och då går vi tillbaka till 1. Så om vi gör en PV-diagram här så ser vi att steg 1, det är här, på ganska stor volym. Vi trycker in det till steg 2 här. Och det är alltså isentrop kompression. Det är en isentrop kurva. Sen är det konstant volym, men då har vi värme tillförsel. Sen har vi isentrop expansion, det är den här biten 3-4. Och så tillåter vi värme bortförsel här, så kommer vi tillbaka till ursprungspunkten. Så vi har två relevanta volymer. Det är samma vid 1 och 4. Och så är det samma vid 2 och 3. Om man brukar prata om, det viktiga här är kompressionsförhållandet. Vad är förhållandet mellan volymen här borta och volymen här borta i den här Otto-cykeln, som alltså är grundtanken i en bensinbilmotor. Så vi sätter till exempel en åttondel av den här volymen. Nu kommer vi till en liten fråga här. Om du går från steg 1 till 2, nu ska vi fundera lite mer på vad en isentrop process betyder. Volymen minskar, det är kompression. Trycket ökar, men vi har ju PV lika med till luften, till en god approximation, en idealgas här. Så vet vi om temperaturen går upp eller ner, för både P och V ändras ju. Så det är inte så självklart att det här skulle kunna vara någonting enkelt. Men som tur är så här leder man det i boken. Om man ritar här i TS-diagram så ser vi direkt i ritningen här att det här är isentropt och vi ritar 1-2 uppåt. Men hur vet vi att det ska vara uppåt här och inte att vi 1-2 neråt, vilket också ska vara isentropt förstås? Jo, isentrop för konstanta värmekapaciteter i en idealgas uppfyller den här relationen. T gånger V på till K minus 1 är konstant. Så den här kombinationen är konstant utefter en isentrop process. Då kan man lösa ut T2 genom T1, förhållandet mellan temperaturerna blir V1 genom V2. Om V2 är exempel en åttondel, som exempel, kompressionen är till en åttondel av den ursprungliga volymen, så får vi 8 upphöjt till K minus 1. Och lilla K är förhållandet mellan CP och CV. Vi sa tidigare att för luft är det till god approximation 1,4. Så då får vi 8 upphöjt till 0,4 och det är större än 1. Så från den här lilla uträkningen, som baserar sig på vår uträkning om vad är en isentrop process, så kan vi säga att i bilmotorn när vi komprimerar isentropt så ska vi gå till högre temperatur. Nu är vi tillbaka i PV-diagrammet och sammanfattar. K är CP genom CV. Vi räknar ut förut att det var 7/5 ungefär 1,4. Så om V minskar så måste ju T öka, eftersom det här exponenten är större än 0. Den är 0,4. Så det går inte att få den här kombinationen konstant om inte den ena kompenserar att den andra ökar. Vi hade kunnat se det här från statistisk termodynamik. Boltzmanns formel säger att det är någon, om vi bara haft en partikel i den här gasen, som vi har många, så ska vi approximativt ha
en antal partiklar gånger det här. Men det vi ser i alla fall att om det här är proportionellt mot volymen, det blir fler och fler tillstånd när vi har större volym. Det blir fler och fler möjliga hastigheter när vi har större temperatur. Den här exponenten följer från värdet för CV uttryckt i RU som vi räknade ut förut. Så vi ser att det här och det här ger samma resultat, det är samma typ av process. Därför att K minus 1 när det här är en fjärdedel i 0 är ju 2/5. Så det här alltihopa är samma som det här. Om V gånger T upphöjt till 5/2 är konstant, så är också V upphöjt till 2/5 gånger T lika med konstant. Man brukar definiera medeltrycket som karakteriserar hur kraftfull den här processen är. Det är det fiktiva trycket, alltså inte ett tryck som sker egentligen någon gång under processen. Men det är det tryck som skulle producera samma nettoarbete som hela cykeln. Kolla att du är med på enheterna här. Vi vet att en energi är ett tryck gånger en volym. När det är specifik energi, då blir det tryck gånger specifik volym. Så det är alltså mean effective pressure på engelska. Ett exempel tar jag ur den här boken. Jag tycker det är trevligt, det här kapitel 2. Och där liknande exempel finns i Kängelbåd förstås. Kompression av luft. Om du har luft i rumstemperatur komprimerar du 15 gånger. Vad blir sluttemperaturen? Jo, antag att kompressionen är adiabatisk. Det vi kallar K brukar många andra kalla gamma. Men K säger att ungefär 1,4. Vilken faktor ökar trycket med? Så försök räkna utifrån de formler vi har i kapitel 7. Vilken faktor skulle öka med om det var isoterm kompression? Vilken blir det mer tryckökning för? Det är en intressant allmän fråga. Mer konkreta uppgifter finns i Chang and Bowles. Till exempel en ideal Otto-cykel som vi pratade om nyss har kompressionsförhållande 8. I början av kompressionsprocessen är luften vid 100 kPa och 17 grader Celsius. 800 kJ per kilo värme tillförs vid konstant volym. Utifrån det kan man alltså räkna ut maxtemperatur och maxtryck under cykeln, nettoutarbetet, termiska verkningsgraden, äta TH och det här medeltrycket som vi pratade om tidigare. Några antaganden man brukar göra här är luftstandard, det vill säga att luften är, kan beskrivas som idealgas. Antag att ändringarna i kinesisk energi och potentiell energi är försumbara. Ibland pratar man om kall luftstandard, det är att värmekapaciteterna får antas vara konstanta. Om man inte får anta det vill säga om det ändrar mycket i temperatur, så är värmekapaciteten inte approximativt konstant. Och då måste man egentligen använda lite trick för att kunna räkna ut integralerna över Cp över temperaturen. Och det är tabellerat i boken i det som kallas för relativt tryck. Men vi brukar inte gå in på det i så stor detalj på den här kursen. Ska vi göra det så måste man alltså titta på de här tabellerna och titta på definitionen av relativt tryck, Vr. Så återigen, Otto-cykeln är isentrop, konstant volym, isentrop, konstant volym. Två volymer, ett förhållande. I DC-cykeln så har vi ytterligare en volym. Därför att den här 2-3-processen här är inte vid konstant volym utan konstant tryck. Då får vi tre olika volymer. De här två är fortfarande lika. Så vi har två förhållanden. Och det här är viktigt för då kan man justera vad man får för termisk verkningsgrad. Så om man använder Otto-cykeln så får man större termisk verkningsgrad än för dieselcykeln. Diesel reducerar till Otto när RC är lika med 1, när de här två är lika. Men det som är bra med dieselcykeln är att man kan dra upp det till högre kompressionsförhållanden utan att ha vissa tekniska problem i motorn. Så man kan säga att dieselmotorn har en ytterligare parameter som man kan justera och försöka optimera den termiska verkningsgraden. Så en viktig fråga är, var är vi och jobbar i det här när den här mättnadskurvan när vi jobbar med luft? När vi pratar med ånga och så har vi ofta jobbat här någonstans, kan gå in och ut i den här mättnadskupolen här. Men var är vi när vi jobbar med luft? Ja, luft kallas också kylmedel R729. Så man kan slå upp det här. Och det enda jag försöker poängtera här är att de här temperaturerna här är jättelåga jämfört med exempel i en bilmotor. Så den här pricken som vi jobbar med, våra tillstånd är långt uppe utanför det här diagrammet. Så vi är inte ens i närheten av mättnadskurvan och luft är ofta till god approximation en idealgas när man inte är nere i så här låga temperaturer. Det här handlar egentligen bara om Otto- och dieselcykel, men samma principer kommer om igen i de andra cyklar vi är intresserade av. Till exempel Stirling, som man använder i vissa typer av solkraftverk. Ericsson-cykeln får vi inte glömma, det är Johan Ericsson. Den börjar en del fundera på att man kanske kan använda till intressanta processer även idag. Det finns något som heter Vapor Compression Cycle som man använder i kylcykler och värmepumpar. Och så finns det Rankin-cykeln. Så kylcykeln är kapitel 10 i Kängelbåls och det här är kapitel 11. Så läs vidare om det. Titta gärna på den här listan över olika typer av cykler. Det finns alltså fler än de här. Och om man uppfinner så här viktiga saker så får man en minneslund i Washington. Så den här ligger precis söder om
Lincoln Memorial i Washington DC i USA. Det är våran värmländske Johan Eriksson.